Nordiska museets samlingar byggdes upp tack vare ett stort antal frivilliga. De kallades skaffare och har liknats vid flitiga ekorrar, ständigt på jakt efter föremål. I Nordiska museets samlingar finns mer än 1,5 miljon föremål. Arkivet rymmer stora samlingar av historiska dokument, brev, levnadsbeskrivningar och fotografier. Här finns också ett omfattande bibliotek. Samlandet har pågått under lång tid och därför påverkats av skilda tankeströmningar och historieuppfattningar. Det första föremålet som registreras är en hemvävd yllekjol från Stora Tuna i Dalarna. Den köps tillsammans med en bindmössa för 15 riksdaler av Arthur Hazelius och hans hustru Sofie i juli 1872 under en resa i Dalarna. Sofie beskriver sin makes sociala förmåga. Vi språkade med flera, alla vore vänliga och tillgängliga. Sos Brita från byn Björken var en av mina bekantskaper. Arthurs vore otaliga. Det är under denna resa som Hazelius får idén till ett museum. Han har vid flera tillfällen tidigare rest genom Dalarna och gjort noteringar om folkliv, seder och bruk. Nu tycker han sig se hur de gamla sedvänjerna håller på att ersättas av ett nytt mode och nya traditioner. Han grips av en stark vilja att rädda minnet av den tid som flytt åt eftervärlden. Arthur skriver: det blev mig uppenbart att man skyndsamt måste ingripa. I december 1872 formulerar Arthur Hazelius riktlinjer för hur insamlingen av föremål ska gå till. Från början var tanken ett museum för folkdräkter, men perspektivet breddades. Hazelius skickar ut anvisningarna till vänner och bekanta och människor som han träffat under sina resor. Hans engagemang smittar och han lyckas vinna många för den stora fosterländska saken. Grunden för insamlingsarbetet blir ett nät av frivilliga och oavlönade medarbetare som kallas för skaffare. En av de mest engagerade skaffarna är bonden Bud-Erik Olsson som Arthur lär känna under sina resor. De två kommer att ha en omfattande brevkontakt med varandra under hela livet. Av formuleringen i Hazelius brev kan vi ana de utmaningar skaffarna ställs inför. I ett brev till Lång-Karin Persdotter i Dalarna skriver Arthur: försök naturligtvis att få så mycket som möjligt som gåvor och där du måste betala, pruta så mycket du kan. Insamlingen pågår i hela Norden, även så långt bort som på Island och Grönland. Efter 5 år har man fått in över 20 000 föremål. Men alla är inte förtjusta i Arthur Hazelius insamling. En del hävdar att han samlar onödigt skräp. Någon liknar honom vid en skenande häst. Arthur skriver: många förstod ej ännu vad saken gällde. För dem var museet föga annat än en lumpbod. Till och med i riksdagen diskuteras saken. I debatter om de statliga bidragen till museet hörs starkt kritiska röster. Samtidigt växer intresset från allmänheten. Arthur Hazelius hyr fler och större utrymmen. Verksamheten slukar pengar. Det årliga statsbidraget räcker inte långt och Hazelius, som numera kallas Sveriges största tiggare, jagar ständigt efter bidragsgivare och sponsorer. Trots viss kritik på hemmaplan får Nordiska museet ett världsrykte. 1878 gör Hazelius succé på världsutställningen i Paris. Han använder samma koncept som i Stockholm. Verklighetstrogna dockor klädda i folkdräkter som visas upp i realistiska scener. Här står inte kungar och krig i fokus, vilket annars är vanligt i tidens nationella museer. En scen skildrar hur en familj från Rättvik tar farväl av sin döda flicka. Motivet är hämtat från Amalia Lindgrens målning Lillans sista bädd. Den franska pressen skriver: aldrig har vax- eller träfigurer och teaterdekorationer uppnått en sån konstnärlig verkan av sanning och liv.
alla mödrar gråta vid Lillans sista bädd.